restante 3 trepton eller restante 3 fjorton. Ser figuren här, eller grafen, eller diagrammet. På ett laboratorium analyserades ett antal vattenprover från en sjö. Ser ni resultatet här nu då? Det finns från 5,0 mg per liter till 6,2 mg per liter. Och här är det procentuellt. Okay, det är viktigt att tänka på det. Okay. Halten i milligram per liter av en viss förorening bestämdes. Den procentuella fördelningen av resultaten redovisas i ett histogram. Där. De tre högsta halterna var 5,97. Hittar vi här. Vi hittar 5,97 här. I den här någonstans här. Någonstans här kanske. Okej. Okay. 6,02 hittar vi här. I den här stapeln då. 0,2. Och sen 6,15. De här två stycken hittar vi här. Okej. Okay. Hur många vattenprover analyserades sammanlagt? Som ni tittar. Den här två. Vi antar att den här två motsvarar den här. Hur många procent är det? Så vi går tillbaka här nu då. Ser vi att det motsvarar 4%. Så två stycken av proverna motsvarar 4%. Så. Då betyder att 100% motsvarar. Om vi multiplicerar det med 25 så multiplicerar vi också den här med 25. Alltså 4 gånger 25 är 100. Så det måste vara 50 stycken. Om ni inte är nöjda med det här. Det här sättet att räkna. Det finns ett sätt att räkna. Till exempel ni kan skriva fortfarande. Två stycken är 4%. Det betyder x stycken vet ni inte. Och då har vi 100% där. Så har vi, om ni tar proportionalitet då. 6x dividerar med 2. Eller likformighet heter det också. Så har vi 100 dividerat med 4. Om vi multiplicerar båda element 2. Så har vi den här är 25 ju. Så har vi x är lika med 25 multiplicerar med 2. Så får vi 50 stycken. Och det tycker jag att det är mycket, mycket bättre att se om man skriver den i en ekvation.